God kväll. Gott nytt år. Då är vi här i början på ett nytt år, en ny fas. Jag ser på Facebook, på sociala medier lite här och där att folk gör sina såna här årliga rensningar med i vänlistor och allting annat. De ska rensa bort människor som inte passar dem och rensa bort massa sånt. Jag tycker att det är en väldigt sund grej att göra. Jag väntar dock inte på något nytt år för att rensa bort massa skräp. Men nu inför det här året så har jag gjort en stabil plan, vilket jag i och för sig brukar göra. Men jag har gjort en väldigt omfattande plan den här gången. Och jag rensar bort gamla projekt, jag rensar bort en massa andra saker. För jag känner att jag har varit alldeles för engagerad i väldigt många saker. Och nu har jag laserfokus på ett par få projekt som jag jobbar med bakom kulisserna. 2 av dessa projekt har jag skapat olika team runt omkring med riktigt vassa människor som är riktigt bra på det de gör. Och ett av dessa projekt kommer jag snart kunna avslöja vad det är för någonting. Jag vill inte jinxa något och därför har jag hållit det hemligt. Vi har hållit på några månader med planeringen och nu har vi startat igång det här, så det här kommer jag avslöja inom kort. Men ja, jag gör också mina rensningar på lite olika sätt. Jag säger inte mer än så. Allting kommer visa sig i sinom tid. Idag ska vi prata om någonting annat. Och om du vill ha allting ihopkapslat i en liten kort sammanfattning så är detta inte en video för dig. Jag kommer ta min goda tid att gå igenom och förklara några av de här sakerna som jag ska prata om idag. Och det är för att du som är ny här ska förstå precis vad jag pratar om och hur allt det här hänger ihop, istället för att jag bara säger de gör detta och de försöker genomföra det här, de följer den här agendan. Så jag kommer att förklara från början vad som är vad, och sen så kommer jag visa några saker som många kanske inte visste. En del har bett mig att göra mina videor i poddformat och jag säger till dig att du kan lyssna på detta som en podd. Om du är ute och går och inte vill titta på video eller inte kan titta på video så kan du lyssna på detta. För att jag har alltid länkar och källor kopplade till mina videor. De kan du alltid hitta i beskrivningen och ta del av senare. Så vill du bara lyssna och sen kanske läsa själv, det går alldeles utmärkt. Det finns ingenting som du behöver se här, även om jag visar bilder, jag visar artiklar och länkar och dokument. Så finns det ingenting som du inte kan hitta sen, för jag skickar med alla länkar på allting som jag använder. För mig är det viktigt att hänvisa till källor, både gamla och nya. Visa vad det är vi tar vår information ifrån och på ett enkelt sätt, på ett begripligt sätt visa att den här informationen kommer därifrån, och sen så gör jag mina egna kopplingar och mina egna tolkningar och då berättar jag att det är just mina egna tolkningar och kopplingar. Det är ett sätt som jag tycker att vi ska arbeta efter. För dig som vill ha allting i kortformat så finns det säkert många människor som gör detta också. Vissa av mina videor gör jag i kortformat, men för mig är det viktigt att förklara grunden till allting, därför att det finns vi i den här invigda gruppen som förstår vad vi pratar om finanselit och globalister och allt sånt här. Vi vet ju det mesta av de här sakerna och vi upplyser varandra om mindre delar av de här sakerna. Men jag vill inte bara prata till en viss grupp invigda människor. För mig är det viktigt att förklara saker så att andra människor som precis börjar öppna ögonen för de här sakerna också förstår och också kan lära sig var man ska börja leta, hur man ska börja leta och så vidare och så vidare. Så, med det sagt så vill jag gå in på dagens ämne. Dagens ämne är Event 201 och allting som ledde fram till Event 201. För dig som inte känner till Event 201 så var Event 201 en pandemiövning som handlade om covid-19. Och den här pandemiövningen genomfördes för att man skulle träna på att agera och reagera på en eventuell pandemi. För att se hur en eventuell pandemi skulle inverka på hälsoberedskapen runt om, alltså globalt. Detta event 201 genomfördes av Johns Hopkins Center for Health Security.
och World Economic Forum och Bill och Melinda Gates som jag kallar dem, 18 oktober 2019. Och det här är precis innan en pandemi bara whoopsie satte igång. Så det var någonting som många tyckte var märkligt, att en beredskapsövning ägde rum och precis därefter så kom det en pandemi från ingenstans. Vilken tur att vi gjorde den här pandemiövningen så vi visste hur vi skulle göra vår beredskap, så vi visste hur vi skulle reagera om det kom en pandemi. Så det var ju himla tur att vi gjorde den här övningen. Vi får verkligen tacka Bill och Melinda Gates för de här sakerna och World Economic Forum. Det är som att de på något sätt, de är så himla smarta. Det är som att de alltid vet när någonting ska hända. Så väldigt, väldigt bra att lyssna på vad de säger och ta reda på vad det är för någonting som de tränar inför och som de planerar och allt sånt här, för att det är på något mystiskt sätt alltid det som händer efteråt. Så de har väldigt, väldigt smarta människor där. Event 201 är inte den enda beredskapsövningen som de har gjort. De har hållit andra övningar också. Och efter några av de övningarna så skedde det också någonting riktigt, riktigt märkligt. Så jag säger ju det. Väldigt smarta människor. Det är som om de har en liten crystal ball som de kan se saker. Men övningen, den simulerade en riktigt svår pandemi. Pandemi är ingenting som vi har sett på väldigt lång tid, men helt plötsligt så var det en pandemi där. Och vi hade övat på den, det var ju tur. Hela övningen gick ut på att se hur offentlig och privat sektor kunde samarbeta, hur människor eventuellt skulle reagera, vad man behöver vidta för åtgärder och såna här saker. Och de ville också se hur eventuellt världsledare skulle reagera på de här sakerna, så att man senare kan stärka det här samarbetet mellan olika länder, mellan privat och offentlig sektor, för att globalt reagera på samma sätt, bekämpa framtida pandemier och lättare bli av med pandemier då. Det är i korthet Event 201. Men det har skett andra sådana här. Event 201 var 2019. Sen har vi några andra övningar som också har hållits. Det är ju ganska intressant, för några av dessa övningar skedde också precis innan en liknande händelse faktiskt utbröt. Jätteintressant. Så nu ska vi gå in och titta på det. Man vill ju inte vara konspiratorisk. Det är väldigt intressanta sammanträffanden. För dig som tror på sammanträffanden så är det väldigt intressanta sammanträffanden. Så vi går in på en webbsida som kan vara väldigt bra för dig att se, för att där finns alla dessa listade. Och det är ju John Hopkins Center for Health egna sida. Här finns någonting som heter Tabletop Exercises på John Hopkins Center for Health Security. Det är alltså officiell sida. Här var en år 2001 som hette Dark Winter. Här hade man simulerat ett bioterroristangrepp med mjältbrand i USA. Kom ihåg 2001. Kort därefter, alltså samma höst 2001, så skedde det ett angrepp med mjältbrand i USA. Så himla smarta människor att de faktiskt kunde förutse att det här skulle hända. Så hur det här gick till var ju att brev skickades, alltså kontaminerade brev med mjältbrand skickades till medieorganisationer och amerikanska senatorer. Attackerarna resulterade i 22 fall av mjältbrandsinfektioner och flera dödsfall. Det är väldigt viktigt då, om man läser på internet så är det väldigt viktigt att notera att dessa händelser är helt oberoende Dark Winter-övningen, hade ingen koppling, hade ingenting med det att göra. Så det är ett rent sammanträffande att dessa övningar hölls
och att det sedan därefter faktiskt skedde en sådan attack som de tränade på. Det hade ingenting med det att göra. Man tar stort avstånd från dessa spekulationer för att Dark Winter var en övning och mjältbrandsattackerna var verkliga och kriminella. Ett par år därefter, år 2005, skedde en övning som hette Atlantic Storm och den simulerade också en bioterroristattack. Där hade man tränat ledarna på att agera och reagera på en bioterroristattack. Så man hade tagit lärdom av Dark Winter och de här händelserna som faktiskt skedde efter Dark Winter, inte relaterade. Så att man senare gjorde en övning till för ledarna för hur man skulle reagera på de här sakerna då. Hela grejen med Atlantic Storm var för att träna på samarbete. Det var det som var det viktiga och inte någon specifik attack. Ett par år efter det skedde en övning som hette Clade X. Detta var 2018 och den handlade om pandemiträning. Det var också för att man skulle se om man har några strategiska planer eller policies på plats för att kunna hantera en pandemi och vad man ville se vilka konsekvenser det skulle få om en pandemi helt plötsligt skulle få ett utbrott. Efter Clade X skedde ju covid-19 helt orelaterat. Clade X var alltså en övning och covid-19 hände bara så där efteråt, så det var verkligen ett sammanträffande. Så det blev en global hälsokris, men vi hade ju tränat på detta så att man visste ungefär vad man skulle göra. Men efter det så upptäckte man då att oj, vi har ju minsann en massa problem med att samarbeta för att vissa länder gjorde så här, andra länder gjorde så här. Och det var ju inte ett riktigt bra samarbete. Enligt World Economic Forum och John Hopkins Center for Health och de här människorna som alltid vet vad som ska hända och som har alla de bästa svaren och agendorna för att skydda människor, så upptäckte de att nu när vi har tränat på detta och sen såg vi det hända, vilken tur att vi fick se det här hända så att vi vet vad vi verkligen behöver jobba på. Nu då till en följd av det, då kommer WHO in, de är så himla snälla, de har erbjudit sig att starta ett samarbete mellan alla länder så att alla länder kan ha samma policies och samma regler så att alla medlemsländer kan komma överens om att göra exakt samma sak och sen skriva på ett kontrakt som är internationellt bindande, så alla medlemsländer som går in, just nu sitter de i möten och kommer så göra fram till 2025, det verkar vara förlängt, för de har inte kommit överens om allting. Så de sitter och bestämmer hur de ska reagera, hur de ska agera och samarbeta och vilka regler och restriktioner som de ska ha och så vidare. Så alla de medlemsländerna ska tillsammans bestämma sig. Sen kommer de skriva ner så här. Det här har vi kommit överens om. Så det är viktigt att notera att WHO får absolut ingen makt i det här. Nej. Utan WHO är bara så pass snälla att de anordnar dessa möten. Och sen bestämmer ju såklart varje land för sig själv, även om man har skrivit på ett internationellt bindande kontrakt. Det är ju viktigt att veta då. Man förlorar absolut inte sin suveränitet eller på något sånt sätt, utan det är bara för ditt bästa. Så när de har bestämt vad allting ska betyda och vilka alla restriktioner och konsekvenser som det kommer innebära och så vidare, så skriver länderna på. Eftersom det är då internationellt bindande så har man ju kommit överens om vad man ska göra, så att alla de här sakerna och de här felen som hände under pandemin, så att det som länderna valde själva vad de skulle göra oavsett vad, inte händer igen, så att vi kan samarbeta på ett mycket bättre sätt. Så WHO var snälla nog att genomföra detta då och ställa upp så att det finns ett globalt samarbete och internationellt bindande kontrakt. Det finns ju inte ännu, för medlemsländerna ska tillsammans komma överens om vad de här sakerna ska vara. Event 201, 18 oktober 2019, så gjorde man då en tabletop-övning
där man tränade på just samarbete mellan globala företag och regeringar och hälsoexperter och allt sånt här. Så att man kan samarbeta snabbt och följer i princip samma regler. Bill Gates är väldigt noga med det här att alla ska verkligen få sitt vaccin så att ingen står utan vaccin. Det är väldigt viktigt att ingen blir lämnad utanför. Han bryr sig så himla mycket om att alla ska ha tillgång till vaccin, helst 7 stycken, så att man är helt säker och absolut aldrig dör. Det är mycket viktigt. Och det gör han. Han brinner verkligen för människors hälsa. Precis efter då när pandemin kom, då hade de vaccin redo så himla snabbt. Det var ju också tur. Det var ju som om de visste att det här skulle hända. Amazeballs! Sen har vi en till sån här och den var väldigt nyligen. Då är det en som heter Catastrophic Contagion. John Hopkins Center, vi är fortfarande här på samma sida. De satte sig återigen i samarbete med WHO, Bill och Melinda Gates Foundation och skapade något som heter Catastrophic Contagion. Också en tabletop pandemiövning som skedde i Belgien 23 oktober 2022. Så i denna övning så hade en massa hälsoexperter från olika länder, här har vi 10 stycken står det. Hälsoexperter från olika länder satt sig ner tillsammans med Bill Gates för att han är ju den som bryr sig mest om människor och människors hälsa och att se till att alla verkligen får vacciner så att ingen står utanför och blir ledsen. Den här övningen gick också ut på att simulera en pandemi för att se hur spridningen skulle ske och hur spridningen sker mellan olika länder och hur den påverkar vuxna och barn. Så då skulle de här hälsoexperterna träna på att ta väldigt snabba och akuta policybeslut. Vilka policyer skulle man behöva sätta igång? Skulle det behövas några restriktioner och så vidare och så vidare. Så den här är den nyaste övningen som man har arbetat med. På World Health Organizations sida finns det ett dokument som heter Epidemic and Pandemic Foresight Initiative. Och det är en proaktiv approach som de kallar det för att vara beredd på olika sorters pandemier och vad man ska göra. De har någonting som heter Vision 2026. De har en vision för 2026. De har tidigare yttrat sig med en typ av oro över att det kommer en till pandemi tätt efter covid-19 och de tror att den kommer att ske runt 2025. Så det är intressant att ta reda på. Nu är de sådär smarta igen så att när de tror att någonting ska hända så har vi ju sett att det händer ju faktiskt efter att de har skrivit att de tror att det ska hända. Och det är många sådana här väldigt spännande sammanträffanden. Så vi får se om det här är ännu ett sammanträffande som sker. Så det här Foresight Initiative, här har de en vision. Visionen är en värld som är bättre rustad och beredd för att möta sådana här hot. Pandemihot och smittsamma sjukdomar och sånt här. Här kan man läsa om det här initiativet och se en gullig liten video och det står att experter har använt sin kunskap för att ta fram olika scenarier på hur det här kan ske. Så WHO har lanserat sin första Foresight Report. Om man vill veta vad WHO tittar på och jobbar med för att som sagt de har väldigt smarta experter som kan se saker som ska hända fast det är sammanträffanden såklart då för att de kan inte se vad som ska hända. Så kan man se vad de tror och vad de jobbar på och så vidare och då kan man se det på deras sida. Det här är också från World Health Organization. Det finns något som heter Initiatives. Väldigt, väldigt bra strukturerat vad de jobbar på, vad de tror om olika saker. De skriver ju jättemycket om de här sakerna. Så att här till exempel om skolorna.
De är väldigt, väldigt noga med att man får en riktigt bra utbildning och att alla viktiga delar i en utbildning verkligen kommer med, till exempel sexualitet. Det har jag pratat mycket om, att sexualitet är väldigt viktigt för små barn. För att små barn som precis har fötts är ju sexuella varelser enligt WHO och de här svenska organisationerna, RFSU och alla de här sakerna. Så att där ser man också vad de jobbar på för att man verkligen ska se till att all viktig information och kunskap når barnen. Här är något som heter mRNA Vaccine Technology Transfer Hub. Det finns massor med kunskap och information här. Ifall något konstigt sammanträffande skulle hända igen så finns det ju alltid skrivet på WHO:s sida och World Economic sida först. Det är himla tur. Det finns en PDF som heter Imagining the Future of Pandemics and Epidemics. Den skrevs 2022. Det står här A 2022 Perspective. Skriven av World Health Organization. Och det här är för att man ska måla upp och föreställa sig en framtid med pandemier och epidemier. Varför vet jag inte, men det är väldigt, väldigt viktigt för de här sammanträffandena då som sker, så är det väldigt viktigt att man har en sån här PDF där man kan programmera sin hjärna före på hur en värld med pandemier och epidemier ser ut, där de avlöser varandra i princip. Här kan man läsa mycket om de här sakerna och den är skriven om den här jättesmarta, jätteduktiga och inte alls kriminella Tedros. Han är verkligen expert på det han säger. Han har aldrig gjort någonting fel innan, så han är riktigt bra på sin post där han sitter. Helt rätt människa för det. Och här har han skrivit hur man ser på de här sakerna. World Health Organizations vision för 2026 finns också att hitta här. Och här har de skrivit metodologi och det är olika övningar för att man ska titta in i framtiden för att förbereda sig för hur det kan gå till och föreställa sig i framtiden med pandemier och epidemier de närmaste 3 till 5 åren. Så år 2021 till 2026 har man skapat en sån här, för att där tycker de här experterna det är högst troligt att det kommer en pandemi till då, som jag sa innan. Och så föreställer man sig olika scenarier för hur det här skulle ske och utvecklas. Och så kan man se hur de gör detta då. Scenariot som heter Happy Days är det första scenariot i deras vision 2026. Det står: det är år 2026. 6 år har passerat sedan covid-19-pandemis början och världen är nu en bättre plats. Genom samarbete, fokus, beslutsamhet, gemenskapsmakt och hårt arbete lyckades mänskligheten ta kontroll över pandemin och genom detta gav det fördelar för människor och planeten. Scenario 2 heter I love you, I hate you. 6 år efter utbrottet av covid-19 fortsätter viruset genom flera mutationer och oförutsägbara, okontrollerade utbrott att vara en del av våra liv. Mänskligheten håller jämna steg, men de långvariga effekterna av pandemin på sjukvårdssystem, ekonomier och miljön börjar bli allt mer synliga över hela världen. Scenario 3. Heartbreak Hotel. Viruset har utvecklats för att bli ännu mer smittsamt. Nationer runt om i världen reagerar på olika sätt och bristen på en global enhetlig front mot pandemin resulterar i en värld med 2 hastigheter, präglad av ökande socioekonomiska, teknologiska, miljömässiga och politiska klyftor. Man vill ju inte att nationer runt om i världen reagerar på olika sätt, alltså så som de själva vill. Det är ju tur att WHO då håller på att sätta ihop den här internationellt bindande överenskommelsen. Vilken tur. Scenario 4. Here comes trouble. Covid-19-pandemin förvärras alltså. Det uppstår en ny pandemi. Nationer är oförmögna att hantera den extra bördan av dubbel pandemi. Folkhälsoskyddsåtgärder är motsägelsefulla. Nationella ekonomier kollapsar. Ekosystemförstöringen accelererar. Extrema väderhändelser är frekventa och intensiva.
Mänskligheten är utmattad och kämpar för att hantera situationen. Vilket läskigt scenario. Jag hoppas att det inte kommer ett sånt här sammanträffande som det har gjort tidigare visioner som de har haft. Och hela den här rapporten kan man läsa om man klickar på den här blå länken. Då kommer man till pdf-en där man kan läsa hela deras Vision 2026. Ett annat väldigt intressant sammanträffande och beredskap eller vision finns på någonting som hette Scenarios for the Future of Technology and International Development. Där skrevs en pdf. Den här skrevs av The Rockefeller Foundation 2010. I maj 2010 skrevs den här rapporten av The Rockefeller Foundation och Global Business Network. Så vad handlar den här pdf-en om? Det var ju himla intressant. Att de också skulle skriva en sån här beredskapsrapport. Du kanske kan tycka att den låter som Event 201 och alla de här scenarierna, övningsscenarierna som jag har pratat om innan. Men det är också självklart bara ett sammanträffande och har ingen likhet alls med varandra då. Rockefeller Foundations dokument, det är en framtidsscenariorapport från 2010. Och Event 201 då var en pandemiövning från 2019. Och de tar upp ganska mycket liknande grejer. Men de har absolut ingen koppling, det är viktigt, för Google sa det. Likheterna inom båda dessa rapporter är pandemiberedskap. Sammanträffanden, självklart. Inga direkta kopplingar. Och en fact-checker sa också såklart att varje projekt bör bedömas baserat på deras egna meriter, så det har ingen koppling. Men det är intressant hur båda pratade om en eventuellt pandemi någonstans i framtiden. Och den här rapporten på 54 sidor kan man också läsa. På sidan 16 i Rockefellers rapport kan vi läsa också om 4 olika scenarion, väldigt intressant. Där heter den första Lockstep. Lockstep, och där står det: en värld med striktare toppstyrning och mer auktoritärt ledarskap, begränsad innovation och ökande medborgarmotstånd. Sen har vi den andra, Clever Together heter den. En värld där mycket samordnade och framgångsrika strategier framträder för att hantera både brådskande och djupt rotade globala problem. Hack Attack, en ekonomiskt instabil och chockbenägen värld där regeringar försvagas, brottslighet frodas och farliga innovationer uppstår. Smart Scramble, en ekonomiskt deprimerad värld där individer och samhällen utvecklar lokala improviserade lösningar på en växande uppsättning problem. Intressanta scenarier. Men det här med att det är viktigt med vacciner och alla de här saker för covid-19 som Bill Gates har pratat om, och ja, vi vet ju hur viktigt det är för att alla kändisar och alla premiärministrar och presidenter och alla var ju verkligen ute och var väldigt måna om att vi skulle ta våra vacciner, våra 7 stycken tror jag det är nu. Det är väldigt, väldigt viktigt. Och det var så pass viktigt att i Kanada, och inte bara i Kanada, men i Kanada så har det varit i media, och det var ju himla intressant, att Kanada har betalat jättemycket pengar till influencers för att sprida covid-19 vaccinkampanjer. Liknar väldigt mycket det som vi såg i Sverige med kavla upp-kampanjen, men där sa de att de inte fick betalt. Men det som var intressant, influencers behöver ju, ni vet när man ser en annons eller när en influencer pratar om en produkt och de står så här: och jag använder den här har skickats mig och den är så bra, ungefär, bara för att skoja lite, så behöver man ju klicka i en liten ruta där det står att det här är en annons. Jag blir sponsrad för att säga det här.
Och då måste man skriva och säga, man måste skriva det i sitt inlägg att det här är en annons. Det här är någonting som jag säger för att jag har fått betalt för det. Oavsett om man håller med eller inte. Men nu visar det sig då att man behöver inte göra det om man gör samma sak med covid-vaccinerna. Då behöver man alltså inte säga att man har blivit sponsrad eller har fått betalt för att rekommendera och verkligen trycka på att människor ska gå och ta sina vaccin för att det är så himla viktigt. Här då har någon tyckt att det är ju inte rätt och skrev en artikel 2023 i december. Och då står det att Health Canada har betalat $682,000 till Twitter-influencers för att pusha det här vaccinet då. Det var faktiskt 14 stycken som fick betalt sammanlagt i den här kampanjen. Men de flesta har lämnat Twitter sedan dess. Jag antar att det var efter att alla konspirationsteoretiker och foliehattar började göra så himla mycket motstånd och sen när de fick fakta som de hade haft rätt i så blev det ju jättetråkigt att sprida detta då för att annars skulle ju inte alla andra vilja ta sina 7 vacciner. De försvann från Twitter för att det blev himla jobbigt med alla kommentarer och sådana tråkiga ifrågasättanden och sånt. Det är ju inte kul. Så de försvann. Förutom en av dem. Några blev kvar men gjorde sin profil till låst och privat. En är kvar och den sa att det är att den står fast vid vad den har gjort. Att den inte vill. Det är för att jag inte vet om det är en hon eller han. Jag tror att det är båda två faktiskt. Den försöker vara ett annat kön. Som såklart går, det vet vi alla att man kan byta kön och att det finns inga biologiska skillnader mellan män och kvinnor. Så ja, det är viktigt att säga också. Och den säger att den inte ville tvinga någon att ta någonting utan den skulle ändå göra reklam för vaccin även om den inte fick betalt. Och sen så står det att det var ju för att de ville slåss mot missinformation och vill verkligen inte att missinformation och disinformation förstör denna goda lösning och detta väldigt viktiga vaccin. Så där hade Alberta Health Services tänkt att om vi anlitar en massa sociala medier-influencers med jättemånga följare så kan de hjälpa oss att verkligen komma ut med denna viktiga information. Och sen så hade de lagt upp att de letar efter influencers på en plattform där man köper influencers. Men sen så säger de att de inte alls har postat en sån annons där och att det hade blivit ett misstag. Det hade gått ut en annons som hade postat det av misstag såklart. Det är ett sånt misstag som sker att en annons skrivs och sen postas och sen så svarar en massa människor. Det kan ju hända vem som helst såklart. Men influencers eller inte så är det ju alltså de har ju en plan för det här. Det är ju viktigt att veta eftersom många av de här sammanträffandena som skedde efter deras övningar och allt sånt här, då fattade de att wow, vi måste ju ha en plan. Vi måste ju ha någonting med tyngd där vi verkligen vet vad vi ska göra och vad vårt mål är för att om vi har så rätt i så många saker och det händer massa sammanträffanden varje gång vi säger någonting, då måste vi ha en riktig plan. Så de kom fram till någonting som heter Immunization Agenda 2030. En global strategi för att ingen ska hamna bakom. Det finns en rapport eller en agenda som postades 2020, 1 april. Här ser vi den kan man ladda ner där. Sen finns det på olika språk. Och sen så finns det en annan som skrevs 2021, 7 januari,
hur man implementerar den här immuniseringsagendan 2030. Och då kan vi läsa här: immunisering är en framgångssaga inom global hälsa och utveckling och räddar miljontals liv varje år. Det finns nu vacciner för över 20 livshotande sjukdomar som bidrar till längre och hälsosammare liv för människor i alla åldrar. Immunisering är grundstenen i primärvårdssystemet och en obestridlig mänsklig rättighet samt en av de bästa hälsoinvesteringarna. Trots stora framsteg har för många, inklusive nästan 20 miljoner spädbarn årligen, otillräcklig tillgång till vacciner. Tänk att det finns spädbarn som inte får 19 vacciner när de föds. Alltså det breaks my heart. I vissa länder har framsteg stannat av eller till och med backat, och det finns en verklig risk att självbelåtenhet undergräver tidigare prestationer. Tänka sig. Covid-19-pandemin har påmint världen om vacciners kraft att bekämpa sjukdomar. För det är verkligen någonting som covid-19-pandemin och dess vacciner har lärt oss. Det har ju bara räddat liv och verkligen stoppat hela pandemins framfart. Aldrig har någonting säkrare tillverkats eller skapats. Det står ju så här: det har räddat massor med liv och skapa hälsosammare, säkrare och mer välmående framtid. Framöver kommer starka immuniseringssystem att behövas för att säkerställa att människor överallt skyddas mot covid-19 och andra sjukdomar. Det är ju det Bill Gates och WHO jobbar på, så att du aldrig behöver oroa dig för att vara utan ett vaccin. WHO med stöd från länder och partners har godkänt en ny global vision och strategi som heter Immunization Agenda 2030 för att möta dessa utmaningar under det kommande decenniet och rädda över 50 miljoner liv. Jag är helt säker på att de siffrorna är helt korrekt. IA 2030, alltså Immunization Agenda 2030, föreställer sig en värld där alla, överallt, i alla åldrar, fullt ut drar nytta av vacciner för att förbättra hälsa och välmående. Målet är att bibehålla vårt hårt vunna vinster inom immunisering, återhämta sig från störningar orsakade av covid-19 och uppnå ännu mer genom att inte lämna någon bakom sig oavsett situation eller livsskede. Så vackert. Så himla vackert. Det gör mig så lycklig att det finns en immuniseringsagenda som verkligen inte kommer lämna någon bakom sig. Jag menar, tänk, de ska rädda 50 miljoner liv. Alla som har tagit vaccinet är verkligen helt friska utan några komplikationer eller bieffekter eller någonting. Så det är verkligen ett säkert kort. Och jag är glad att de kommer sprida ännu fler sådana här mRNA-vacciner och de nya teknologierna som vi aldrig har testat förut, men får en möjlighet att testa när det blir pandemier. Det är sån tur. Känner du hur privilegierad du är? Det är en väldigt intressant koppling av sammanträffanden. Vilken resa vi har gjort i den här videon för att verkligen bli medvetna om alla dessa sammanträffanden och övningar och allt. Ja, jag blir helt till mig alltså. Nej, men det var ju det. Så nästa gång som någonting händer och du ser en massa influencers som säger att man ska gå och ta sina vacciner för det är så himla viktigt. Och står det inte att det är en annons, så kan det ju faktiskt vara det ändå, för att när det gäller läkemedel eller annonser som skickas ut via staten, via politiker och via myndigheter, så behöver man alltså inte meddela att det är en annons. Det var ju himla fränt. Bra att veta. Himla fränt. Men det betyder ju inte att de inte hade promotat vaccinet i alla fall. Jag menar, självklart hade de ju det. Det är viktigt att tro på allting som de säger. Eller hur? För de vill bara ditt bästa. Gilla videon. Prenumerera. Vi ses nästa gång. Hej då!